Ja, men när kommer det hända? Ja. Jo, men det är bara tomt utan dig. Ja, jag saknar dig. Ja, Hampus kommer hem snart. Nej, det är ingen fara. Nej, men du är ju ändå. Jo. Nej, men och så här, Linda. Jag älskar ju Hampus av hela mitt hjärta. Och han är världens finaste människa och vän. Men jag är också lite less på honom. Förstår du vad? Jo, okej. Jag är extremt less på honom. Ja, och du måste förstå. Nu säger inte jag det här för att vara dum eller för att jag måste bara få ventilera. Han är ju extremt självupptagen. Förstår du vad jag menar? Inte att han pratar väldigt mycket om sig själv. Jo, men det gör han ju. Och det är ingenting. Det får man göra, absolut. Men det är som att han aldrig kan hitta styrkan i att fråga någonting tillbaka. Nej. Nej, och det säger ju inte jag för att vara taskig. Men han är ju lite dum i huvudet. Förstår du vad jag menar? Ja, men och han är också extremt så här, du vet, dramatisk. Alltså, så fort man kritiserar, då ska han liksom, du vet, ut med händerna och vifta. Och det är så här, vad gör du med händerna? Förstår du? Ja. Ja, men så in i sig själv. Och man undrar så här, ja, har du gjort någonting annat än att träffat Lena P.O. 2004 och du tog fanbild med henne? Du har sagt det nu, liksom. Kan du släppa taget? Ja. Ja, men och med sitt utseende. Ja, jo, jag vet att du... Ja, jag vet att vi har pratat om det. Ja, men med hans utseende. Ja, men han är ju inte ful. Nej. Men det är just att han tror att han är så jävla snygg. Och det är klart att... Ja, och han är så nöjd med sin profilbild. Men det var liksom 2 år sedan. Det är inte 2014 längre. Nej. Nej, men så här, han är ju en stadig 4. Det kan han få. Mm. Ja, jo, men med sin snemun och liksom hela snepartiet. Jag har väl inte snemun? Vad är det du sitter och säger? Du kan ha snemun, fy fan! Usch, hoppas du är nöjd. Sen är ju Hampus också väldigt snäll. Tack för att ni kollar. Glöm inte att vi finns på sociala medier, bland annat Instagram där vi heter 22 kvadrat i P3. Och såklart, lyssna på podden.